Här kommer David Karlsson, ni kommer, TV kommer, reklam, här kommer reklam, här är världens bästa händer, hur känns det? Martin! Martin! Ja, jag vet att du kommer med och assistera där uppe. Kom! Upp! Jag filmar Niklas, mycket spännande. Kolla, du vill spela! Du är bäst! På då! Kan inte rolla!